Martin Eriksson. Mera fanen ut, mera Häcken, styrningen. Ja, ah, där är mål igen! Alla lätta mål gills de också. Han är i stort sett rakat in alla tre från nära håll. John Oeri. Det är 6-0. Och han har gjort 16 mål nu. Ja, det är svagt Falkenberg. Det är svagt Falkenberg. Det är inte lätt. Samtidigt den där klacken från Martin Eriksson och Alexander Farnerud som är där. Och så är det Lundin som inte kan hålla bollen. Det målet får Lundin ta på sig.